För oss har det varit oerhört viktigt att, att se detta eh, i ögat när det gäller verkligheten. Jag ska, jag ska vara helt ärlig, vi har haft eh, under den senaste tiden ett antal väldigt svåra debatter i partiet eh, just kring eh, verklighetsbilden. Men de senaste veckorna har jag blivit helt övertygad om att bästa sättet att hjälpa mina eh, miljöpartistiska kommunalråd är att, att ändå göra någonting. Efter tisdagens migrationsöverkommelse mellan regeringspartierna har många upprörda röster hörts från olika miljöpartister. Enligt Dagens Industri pågår nu ett arbete med att få till en medlemsomröstning om uppgörelsen. Tidigare miljöpartistiska riksdagsledamoten Lager Ram säger att uppgörelsen går fullständigt tvärs mot allt de sagt och lovat tidigare. Och Han är inte den enda som är missnöjd. Flera lokala företrädare har öppet kritiserat uppgörelsen och ett par har till och med valt att lämna partiet. Enligt Dagens Industri kan det bli aktuellt med en medlemsomröstning om att dra sig ur migrationsöverkommelsen. och Flera personer inom partiet har engagerat sig i frågan. Lage Ram berättar för tidningen att det nu pågår en namninsamling vilket han hoppas på ska kunna leda till en omröstning inom ett par veckor.